Det är nog ingen som kommer tro mig när jag säger att det är Voi och liknande företag som kommer köra framtidens fordon och kommer stå för över 50% av alla resor dagligen i hela världen. Jag påstår dock inte att det kommer ske med de här små elsparkcyklarna enbart. Men det är de här företagen som just nu lägger grunden för framtidens transportsätt. Idag är de flesta städer inte mycket mer än gigantiska vägnät med lite hus här och där det finns plats över. Och det är bilen som tar nästan all plats i städerna. Så ser det ut i nästan hela världen och det är ingen som tycker det är bra, men tillräckligt många tycker att det är ett nödvändigt ont. En bil är ett bekvämt men också ett enormt oeffektivt transportsätt. Dels så används de flesta bilar främst för att transportera en person fram och tillbaka till jobbet. Till det krävs minst 2 parkeringsplatser. Dessutom väger en bil ofta 10-20 gånger mer än personen de transporterar. En fin illustration av detta finns på Spårvagnsmuseet. Där har de en del av en tunnelbanevagn som rymmer kanske 200 personer. Samt en lång kö med små leksaksbilar, personbilar, där varje person sitter själv i sin bil. Den kön sträcker sig genom nästan hela museet och det var en ögonöppnare för mig om hur enormt oeffektiv bilen är för transport av människor, speciellt i städerna. En elskoter, du väger nästan aldrig mer än dess passagerare och man kan parkera 20-30 stycken på samma yta som en bil tar. Det är dock inte därför jag tror att elskoters är framtidens transportsätt. Det är något annat med dessa hyrskoters som gör dem unika. Och det är att man hyr dem, man äger dem inte. Man behöver inget körkort, ingen trafikförsäkring, inte ta ett dyrt lån. Man behöver inte hyra en massa parkeringsplatser. Vara rädd att bilen ska bli stulen, besiktiga den, rengöra den. Man behöver inte ens tanka den. Det är bara att hoppa på och åka. Tänk om det var lika lätt att åka bil. Det jag tänker på är helt klart självkörande elektriska bilar. Men det löser bara några av problemen med bilismen i städerna. Problemet är att alla har en egen bil och sitter oftast själva i den och använder den bara någon timme varje dygn. Om man istället delade på bilarna skulle det bara behövas maximalt 10% lika många bilar. Alla köer skulle bara försvinna. Det skulle finnas parkeringsplatser precis överallt. Alla resor går på optimal tid och olyckor skulle vara sett obefintliga. Självkörande bilar som man hyr är den optimala lösningen för transporter inom städerna. Korta transporter går oftast bäst med gång, cykel eller elskoter. Och det kommer vara det optimala sättet att förflytta sig i närområdet. Men för jobbpendling och sträckor som är 10-50 km kommer Voi-bilen vara optimal. Just nu är det gryning för framtidens transportmedel. Att just det har blivit elskoters beror på att den här typen av elskoters kan man hitta för ungefär $100-200 i Kina. Så alla de här hyrskoterföretagen testar nu med det absolut billigaste fordonen de kan få tag på för att utveckla den optimala appen och kunna ta reda på om det går att göra det här lönsamt, hur man ska implementera det här med större fordon. Men det är just att man hyr dessa för en resa och att det inte krävs en taxiförare som skjutsar en, utan man bara kan hoppa på, ingen uppkörningsavgift eller väntetid. Så länge man har appen installerad är det bara att trycka på start och så betalar man bara för de kilometer man använder den. Trots att dessa elskoterföretag har en så begränsad flotta med kanske bara 5-10 000 elskoter som mest i städer med miljoner invånare, så finns det nästan alltid en ledig skoter i närheten. En Voi går visserligen bara i 20 km i timmen som mest. Om bil, då kör man ju oftast 30-50 km in i stan. Så visst borde man komma fram snabbare med en bil. Dock är det väldigt sällan så. I test efter test, i stad efter stad, där man testat bilen med både cykel och kollektivtrafiken, så är det nästan alltid cykeln som vinner. Vilket ofta beror på att det är för många bilar i trafiken och då blir det köer. Så även lekfordon, så små elsparkcyklar som tidigare främst var leksaker för små barn, slår redan idag bilen på väldigt många resor, både i tid, pengar och frustration. Men skulle bilen istället vara en smart, självkörande liten elbil som inte behövde parkeras, tankas och får speciella rödljus och kan köras i en så kallad grön våg,
kommer den ha alla fördelar med en Voi, men du kommer kunna komma fram dubbelt så snabbt. Just grön våg är ett fantastiskt begrepp som få svenskar känner till, speciellt de som jobbar med trafik. Det här prövas på vissa ställen i Sverige, men det kräver att hela vägnätet är byggt för grön våg för att det faktiskt ska fungera optimalt. Det är helt enkelt när man optimerar trafikljusen för att bilarna och cyklarna inte ska behöva stanna, att man alltid har grönt ljus. Det borde vara standard i all trafikplanering, ändå känner det som ansvarar för trafiken här i Stockholm inte ens till vad det är. Tack vare AI kan nästan alla regelbundna resor förutspås. Och ett så stort trafiknät som Stockholms stad med 2,3 miljoner invånare är inga problem att förutspå i stort sett exakt hur många som behöver en resa, var och när, med bara en liten marginal, och ha tillräckligt med fordon på rätt ställen för att kunna fixa transporten i 999 fall av 1000. Så räkna med alltså att nu någon gång var tredje år kanske får vänta 2-3 minuter innan en bil inom 500 meter är ledig. Bilarna kommer heller inte vara bilar som vi känner till idag. Det vore helt absurt. De bilarna vi kommer att kunna hoppa in i kommer till 99% vara för max 2 personer. Med AIs hjälp kommer de med säkerhet kunna förutsätta hur många fordon som behövs för rätt antal passagerare. Till vissa destinationer kanske man åker en hel familj, och då kommer det finnas bilar lediga för 5 personer eller fler. Men i över 90% av alla resor som görs idag är det med en person i bilen. Fordonen kommer självklart vara mycket mindre och inte lika kraftiga. De kommer vara optimerade för låga hastigheter, men också kunna köra kortare sträckor i högre hastigheter. Det kommer finnas så otroligt mycket oanvänd yta. De breda gatorna vi är vana vid med 2 filer och 2 extra filer bara för parkering och marginaler kommer kunna användas till så mycket annat. Många av dem kan stängas igen helt och nya bostäder kan uppstå. Andra kan bli parker. Jag känner att jag bara börjar sniffa på framtiden. Men ju mer jag tänker på det, desto gladare blir jag. Idag är vi människor slavar till biltrafiken, vare sig vi äger en bil eller inte. Alla måste anpassa sig för bilarna, och det är alltid trafiken som måste gå först. Och som cyklist vågar jag knappt ta mig in i stan längre. Det bara blir fler och fler bilar, de kör snabbare, och olyckorna med cyklister och gående blir bara fler och fler. Bilar med förbränningsmotorer ska absolut inte användas på platser där det finns mycket människor, som i städerna. Framtiden behöver inte bara vara elektrisk, men den kommer självklart vara självgående, och du kommer bara behöva en app.